Jag tror inte alla får med en bild här dock. Ja, det här är en sketch hämtad från dagens Tompa-lektion. Ja. Nu när vi alla är samlade så skulle jag vilja dra igång med dagens tema, döden. Nej! Måste vi? Ja, det måste vi. Döden. Det som händer när man dör är att de sociala instinkterna är dåliga. När man är död äter rymdkorvar upp kroppen. 5 år senare återuppstår själen och blir till de muterade jordgubbar vi äter på midsommar. På tal om döden. Sluta vara så larviga flickor, lägg av. Jag minns när en moped körde över en groda. Den såg en tunnel med ett ljus i ena änden och gick in. Och den dog. Men här då, vad äter munkarna sista? Men sluta larva dig nu. Alltså, hej som helst! Jag vill sluta! Lära oss! Nej, vi ska läsa ett stycke till först. När man kommer till himlen, vilket man för det mesta gör när man dör, en liten syndare, så får man åka till Gudapalatset med Guds specialklass. Den är rosa och åker på mål. Det är fullt med döda människor i himlen och änglar. Sluta så, Sofie! Och du, lägg undan den där! Jag får ju anteckningar. Men det dog jag. Änglar är människor med papperstallrikar på huvudet och deras fingrar som kastar på huvudet. Nej! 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 De gillar päronsaft. Men gud vad jag svettas, jag måste gå. Alltså, inte missbruka Herrens namn! Men flickor, vi är inte klara! Tyvärr så har jag väldigt